Idag är vi hos Erik Penser tillsammans med Magnus Nordin som är VD på Tethys Oil. Magnus, vad gör ni på Tethys? Vi är ett oljebolag. Vi letar olja och vi producerar olja. Och det har vi hållit på med ett bra tag nu. Och för närvarande så producerar vi en 12 000 fat om dagen. Och det tycker vi är väldigt bra. Ni noterades 2004. Hur har utvecklingen sett ut fram till idag? Ja, vi har i stort sett vuxit nästan från dag ett. Som lägst hade vi en market cap ungefär 30 miljoner kronor och vi har väl varit upp en bit över 300 miljoner dollar. Så att det närmar sig ju, det är väl inte riktigt 100 gånger pengarna men inte långt ifrån. Och det har följt med den utveckling så där vi framförallt har hittat olja, utvecklat detsamma, lett den i produktion och blivit ett väldigt stabilt bolag. Oljebranschen är väldigt bred och väldigt stor, så vart någonstans hör ni hemma? Vi är ett nischbolag i, ska vi säga, den mindre delen om vi tittar på börsvärde. Men utmärker oss i sådana saker som att vi betalar utdelning och att vi har haft en ständig tillväxt de senaste 5 åren. Ni är verksamma i Oman. Vad finns det för för- och nackdelar att ha verksamhet just där? Den uppenbara fördelen är att där finns olja. Och för ett oljebolag så är det ju ett klart plus. Dessutom så är det ett land med en väl fungerande infrastruktur. Du har tillgång till alla de tjänster och serviceföretag som ett oljebolag behöver. Och sen är det en väldigt enkel infrastruktur. Du har platt öken, du har nära till marknader. Vi exporterar vår olja direkt till tankers i Indiska oceanen. Och överhuvudtaget ett väldigt bra och praktiskt ställe att jobba i. Och så finns det ju mycket olja. OPEC ingick nyligen en överenskommelse om en produktionsbegränsning. Hur påverkar det här er? Det har påverkat oss så att vi från tid till annan har fått begränsningar i hur mycket vi kan exportera. Vilket är både bra och dåligt. Men på den goda sidan är att vi får en möjlighet nu att i lugn och ro utveckla våra fält, att optimera produktion, att borra nya oljehål för att kunna producera mer i framtiden. Första kvartalet i år satte ni ett produktionsrekord. Är det här en hållbar nivå även framåt? Ja, vad vi sa i första kvartalsrapporten är också att vi har haft flera framgångsrika borrningar under kvartalet. Vilket gör att vi tror att vi kan öka produktionen. Och i den mån vi kan då producera mer och OPEC så småningom kommer att kunna höja sina kvota. Vi skulle också säga att vi får hellre mer betalt, alltså att ha ett något högre oljepris till en något lägre produktion. En mycket högre produktion och ett mycket lägre oljepris. Så överlag är vi ju helt med på den politik som förs. Och sen, det vi gör nu är förbereder för att kunna öka produktionen i framtiden. Om vi pratar mer om oljepriset då, så är det förstås sjunkit kraftigt de senaste åren. Hur klarade ni när oljepriset var som lägst? Det gick bra för oss också. Självfallet så vill vi hellre ha ett högre pris för våra produkter än ett lägre pris. Men också, jag tror inte vi hade en enda månad under, eller i alla fall inget kvartal under 2016 när vi var kassaflödes negativa. Då såg vi ändå en botten på en bit under 30 dollar under första kvartalet 2016. Nu har vi ju stabiliserat oss väl på en bit, ja, kring 50. Hur kommer det sig att ni kan hålla den? Vi har låga kostnader framförallt. Låga kostnader och en effektiv produktionsapparat. Och en hel del olja. Sista frågan. Varför tycker du att tittarna ska investera just Tethys Oil? Ja, vill man ha exponering mot olja så erbjuder vi en väldigt intressant produkt. Vi har organisk tillväxt och har haft så i egentligen sen starten. Men framförallt de senaste 5 åren. Då vi ökar produktionen år för år för år. Vi annonserade i första kvartalet att vi har haft flera framgångsrika borrningar och att vi har åtskilliga borrningar kvar att göra som vi tror kan leda till ytterligare produktionsökningar. Så vi har organisk tillväxt. Och samtidigt så har vi en utdelning. Så att du kan få organisk tillväxt, exponering mot oljepriset samtidigt som du får en avkastning på ditt kapital. Och det är en produkt som vi tycker är väldigt bra och väldigt intressant för en investerare. Med det vill jag tacka för din tid och önska lycka till framåt. Tack så mycket.